Hej, välkommen till Brawl, The Subspace Emissary. I förra avsnittet så gjorde vi den första banan. Jag tror inte jag kan se vad den hette, men i detta avsnitt så ska vi göra Skyworld, andra banan. Så vi kör. Jag tror jag uttalade det rätt där. Emissary eller något sånt där. Nu är Pit här, han ser att det sprängs. Nice, nice. Och där är Palutena. Hur vill man nu säga det? Okej, en ljusboll. Oj, en pilbåge. Eller vad är det för något? Nej, det är inte en pil. Eller, jo, det kanske det. Jo, det är hans pilbåge, just det. Han kan skjuta. Ja, Pit is going in. Let's go, boys. Fly, flyg. Oh. Oh. Han är typ Iron Man nu. Nästan. Kommer vi vara, vad heter han? Pit nu? Jag tror det alltså. Eller? Ja, vi är Pit. Let's go, boys. Med honom kan man typ flyga lite. Typ lite som Kirby. Och just det, sådana här grejer. Sådana finns. Det är typ boll, eller typ lådor som man kan få grejer från. Det finns bara sådana här blåa, det finns guldiga också. Och de ska jag försöka ta typ nästan alla i alla fall. Jag vill försöka ta alla. Men jag kommer förmodligen inte lyckas med det. För det är svårt. I alla fall i de senare banorna. Så här. Trophy. Oh shit, katsen. Vad händer här då? Wow. Oh, Meta Knight. Eller är det Meta Knight? Det kanske inte är. Jo, det är det. Det är Meta Knight. Oh shit. Och nu släpper han somna igen. Det är inte så bra. Nu är det Pit triggered. Oj då. Nu måste vi rosa detta. Time to go roasting mode. Oh shit, Pit is going in hard nu. Kör vi, boys. Ska vi döda lite noobs? Åh nej, hammaren. Sådär, fick den. Okej, nu är det typ easy mode. Nu är det bara att gå runt lite. How to win tutorial. Oh, här har vi en guldig. Jag kan inte plocka upp. Okej, wow. Sådär. Så. Boom. Boom. Bam. Oh shit. Boom. Sådär. Här har vi en snubbe. En svamp. Oh, let's go, boys. Jag vet inte vad de papperna gör riktigt. Jag vet inte om det är typ poäng eller någonting. Kan man slå den? Det kan man. Kan jag äta lite choklad och skit? Är det någonting här nu? Nej, det kanske inte är. Hur är det med man flyger? Eller hans uppe? Ja, just det, hans uppe är så här. Just det. Det är nice. Oh shit! Grief! Oh, jag försökte skölda. Dö eller? Sådär, okej. Okay. Oj, ingenting här borta. Alltså det verkar ju väldigt lätt nu, men det kommer då bli lite mer komplicerat sen, tror jag. Jag har faktiskt inte kört igenom hela spelet än. Men jag har kört igenom typ 80% av spelet. Skulle jag... Oh, det var Mario. Oh shit, my boy. Oh shit. Flashback. Ja, just det, Mario såg ju inte att det sprängdes. Men Pit berättade om det typ. Kan vi köra Mario och sen Pit? För Mario är liksom my main i det här spelet typ. I alla fall, eller han, eller och Link och Ness och Mario typ är jag bäst med. Skulle jag nog tro. Sådär. Okej, okay, oj, nu är det mycket fiender. Om man knappar på väggen. Oh shit, pro strats. Oh, shit, det var nära. Okej. Okay. Ska jag höger?
Kan vi döda dem? Nej. Ingen idé att försöka. Oh shit. Ska boys. Sådär. Nu dödar vi den här. Destroyed. Jag ska ta. Oh shit. Sådär. Är det någonting här under? Det är det. Det är inte viktigt. Och nu kan jag så här använda el. Fotboll. All roast. Åh oh, nej. Oh my god. Shit, vad nära. Nästan first death där. Oj, sådär. Sådär, okej. Det var väldigt nära first death faktiskt. Tur att Mario tog tag i kanten här. Sådär. Man kanske kan döda dem. Nej, det kan man inte. Det känns att det ska vara någonting här uppe, men det är det inte. Oj, nu skulle jag gå in här. Jag vet inte. Finns här uppe då? Oj, oj, oj. Ja, det var den. Åh, nej, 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 nej. Oh, shit. Jag vill inte ha den. Nej, jag vill inte ha den här. Okej. Ja, men kan han dö eller? Boom! Nej, skit. Nej, men skit. Men kan han dö eller? Sådär, okej. Frågan är om jag ska fortsätta hitåt. Jag tror inte jag ska det. Shit, hur mycket procent jag har. Jag tror jag ska ner hit först. Kolla vad som finns här. Det kan vara någonting speciellt typ. Oj. Det måste vara typ perfekt. Hallå, ner. Varför vi tar inte? Det är det bara random när den går upp och ner. Okej, det är bara random. Jag tror att man borde typ... jag vet inte. Full heals kanske? Nej. Inte riktigt. Okej. Går det så segt? Very hard game. Very hard game. Okej, det var bara... ah, en Staryu, eller vad heter det? Nej, är det Staryu? Ja, ah, det är det. För Starmy är ju... evolvade versionen. Hoppas de inte har respawnat nu. Det har de. Fick jag dem? Jag tror det. Aj, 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 aj. Aj. Oh, när jag äter dör alltså. Sådär. Sådär fick de. Sådär. Jag har väldigt mycket procent nu. Men vi lever. Så det är nice. Nej. Ge. Flipping. Yeah. Nice. Alltså... too much shit at once, liksom. Okej. Okay. Boom, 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 boom. Okej. Okay. Oh, shit. Boom, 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 boom. Okej, okay, det där kändes lite för lätt. Men det var nog på grund av att jag hade den. Det här är kul. Wow. Sådär. Ja, vi klarar banan. Det här har gått rätt så snabbt med banan, faktiskt. Det får vara några sådana här avsnitt, liksom. Det är lugnt. Det kommer bli längre avsnitt sen. Oh, det var Fox, tror jag. Eller Falco, jag vet inte. Någon av de där i alla fall var det. Men, yeah. Man kan se om man har klarat av 100% också. Det ska vi se. Sen, oh shit, vad mycket jag fick. Ja, det ser man på kronan där uppe. Mario, join your team. Ja. Pit, join your team. Mm. Men du ser att det är en krona på den här världen. Det är att vi har klarat av den 100%. Liksom. Vi har fått allting i den. Och det vill jag försöka få det på så många som möjligt. Men i nästa avsnitt ska vi göra Sea of Clouds. Så tack så mycket för att ni kollat. Och så ses vi i nästa avsnitt. Så hej då!